Hej! Jaha, ni som har följt oss nu på sista tiden här nu vet jag att vi har förberett oss för att göra den här nästa resa. Ja. Och nu är det dags. Nu är det dags. Ja. Ni som har följt oss ett tag kanske ser vart vi är någonstans också. Ja, det är inte så svårt att räkna ut faktiskt. Nej, Det är som hemma. Det är som hemma, ja. Ja. Vi har stått i Kallerö i nästan en vecka nu, men vi har varit iväg på lite olika grejer härifrån. Ja, det har vi varit. Och nu ska vi alltså lämna för sista gången. På ett tag. På ett halvår minst. Ja, det är det. Ja. I helgen som var nu, eller några dagar, så har vi haft sällskap av en tysk som vi har haft lite kontakt med på Instagram ett tag. Så han tog vi med in i skogen här och visade upp det här. Ja, det är väl inte skeppsvrak, det är väl en gammal båt som har blivit liggande på land där och som naturen har tagit över igen. Ja, så är det. Så vi tänkte visa några bilder från det först. Ja. Ja. Och i måndags, idag är onsdag, Ja. så firade vi 150 dagar som nomader. Jajamän, som hemlösa. Som hemlösa. Och det var trevligt också. Alltså, Ja. det är kul med lite milstolpar och lite småfiranden och markera att... Ja, man får lite av en anledning. Ja, det också. Och ja, för mindre än en vecka sedan så passerade vi också 2000 följare eller prenumeranter här på vår kanal. Ja. Det tycker vi är jätteroligt. Ja, det är fantastiskt. Det är helt otroligt. Men det är fortfarande mer än 50% av ni som tittar som inte har tryckt på den knappen än. Hint, hint. Ja, hint, hint. Och gratis. Det är gratis. Är det. Ja. Ja, vad händer nu då? Ja, nu ska vi få en liten spruta. Ja, Ja, den 5:e. Per ska få den 5:e. Ja. Jag har redan fått min 4:e. Då Ja. är vi räknat som fullvaccinerade utifrån våra Absolut. åldersgrupper kan man säga. Jajamän. Innan vi åker dit så ska vi handla och tömma och fylla och sen ska vi åka och hämta linserna som jag har beställt. Ja. Ni ska få slippa följa med på det idag, men ni kan ju veta att det är lite pyssel i alla fall. Ja då, men sen rattar vi iväg. Ja, hela vägen in till Uppsala. Ja, den långa vägen. Ja. Nej då. Där ska vi... Oj, jag måste byta arm. Och i Uppsala så ska vi fylla gasol och stå ett par nätter på campingen. Ja. För ett sista möte med barnbarn Ja, på torsdag. så blir det. Och sen drar vi. Ja, Då lämnar vi länet till och med, tror ja jag. det gör vi. Ja. Och vi har inte så jättemycket planer. Planerna är väl så här att vi ska vara nere i södra Sverige för att göra service på Alderpannan i slutet på oktober. Mm. Så då tar vi väl typ mitten, östra sidan av Sverige söderut. Det blir väl så. Ja. Ja. Och sen Västra upp. västra upp igen till Göteborg. Där vi förhoppningsvis ska få larm installerat och installera en fast gasolflaska i någon vecka in i november. Och när det är fixat då tar vi troligtvis Kielfärjan. Ja, snabbaste vägen till Tyskland. Ja, slippa köra något mera. Ja, så gör vi. Ja, och längs vägen så hoppas vi att vi kan hitta på lite trevliga höstmarknader kanske. Lite, ja, vad som nu händer. Så hoppas det är några platser som är öppna och så. Ja. Vi får gärna lämna tips i kommentarerna. Mm. Men då sticker vi iväg på ärenden. Oj, ursäkta. Solen är lite stark idag. Ja, och så är den låg också. Ja, Ja, nej, men då sticker vi iväg och fixar lite ärenden. Det gör vi. Sista innan vi lämnar brottsplatsen. Det gör Så vi. syns vi lite längre västerut och söderut i Sverige sen. Ja, god morgon. Andra morgonen i Uppsala och snart dags för avfärd. Per håller på och lindar upp sladden här. Det har inte hänt så mycket spännande på de här par dagarna som har varit att visa för er på Youtube i alla fall. Vi har varit och gjort några ärenden som vi var tvungna att göra i just Uppsala innan vi lämnar området här.
Och sen har vi varit och träffat 2 pers barnbarn för en sista gång innan vi åker också. Men nu är vi redo att lämna länet. Eller ja, vi får se om det blir idag. Det kan bli ett stopp till i södra Uppsala län innan vi rullar över gränsen. Men ja, Fyrisov camping ligger väldigt bra till här i Uppsala tycker vi. Inte allt för dyr för att vara camping och helt okej. Nu som det inte är säsong så har de incheckning och utcheckning i Fyrisov idrottshallen bara. Så det kan vara bra att tänka på att stanna där innan man åker bort till campingreceptionen. Färdigt? Check. Klart för avfärd? Japp. Ja. Tömning och fyllning. Ja, då åker vi och tömmer och fyller. Ja. Så vi är redo för några nätter till här. Så får vi se vart vi hamnar. Ska stänga en lucka bara, sen är det klart. Ja. Ja, vi har faktiskt knappt tittat på kartan vart vi ska åka någonstans. Var det Jo du hade lite på oss? Jo, ser ju bra ut. Ja, fast det blir inte idag, tror jag. 3 timmar, 3,5. Ja, kanske. Ja, vi får se. Vi får se. Och nu har vi tömt toan där i dörren till höger. Och in till vänster där så finns det dricksvatten. Men där kan man inte koppla på egen slang. Så det ska vi göra där uppe. Vid den röda byggnaden bakom där. Tvättstugan. Tvättstugan. Där kan vi ta vatten. Där brukar vi stanna. Ja. Det är tomt här. Så det blir som två stationer för att få tömt och fyllt här. Men det är värt det för att kunna använda den egna slangen tycker vi. God förmiddag. God förmiddag från Jo. Jo. Ja. Trots att det kanske är lite längre än vad vi brukar köra så bestämde vi oss för att åka hela vägen hit igår. Ja. Vi kände att vi ville komma hemifrån lite grann. Ja, sen hade jag hittat den här platsen. Tänkte vi kan prova den. Ja, vi står vid Lokstallarna. Ja. Jo, vi står här bakom. Längs byggnaden här. Tänkte vi spana in lite faciliteter innan vi tar en promenad ut på stan. Det finns ett soprum. Ja, en sortering. Titta. Fint. Ja. Det kostar 200 kronor per natt och ström ingår. Här tar man vatten och det fanns vatten även bredvid vår strömstolpe på andra änden av byggnaden. Toatömning. Och gråvattenstömning. Ja. Och en sån där vagn som jag inte gillar. Ja. Sponsrade husbilsklubben står det. Nu ska vi ta en promenad ner på Trästaden. Trästaden, ja. Vi har hört att det ska finnas en trevlig stadspark. Ja. Med Kanske en trevlig restaurang, man vet aldrig. gamla trähus. Och sen har vi hört om en restaurang som frestade oss lite. Men det återkommer vi till. Ja. Och här är infarten. Kom precis en till husbil nu. Det är runt det är 20 platser här tror jag. Minst. 11 längs staketet här. Och 9 till på raden då längs med byggnaden kan man säga. Det var lite raggarrunda, lite bilar med hög musik längs vägen här. Till framåt midnatt men det har inte varit något stort problem. Jag har sovit gott. Det här ser intressant ut. Kanske inte rätt säsong för Biergarten men en väldigt härlig miljö. Med lövträd, stor maffig ek. Ja, vi får se. Kanske vi arbetar lite hungrig på vår promenad sen. Jag har hört att de ska ha goda schnitzlar här. Ja, stadsparken i sig som stadspark är väl ganska nytt fenomen. Men det verkar ha varit
Ja, en anläggning sedan slutet på 1800-talet, 1877 står det här. Ja, det var en samling med riktigt fina trähus. Ja, det var det. Väl bevarade. Ja, jag förstår att de är byggnadsminnesmärkta. Man vill bevara dem ännu längre. Ja. Ska vi gå vidare och se om vi hittar Johans dalgång och centrum. Ja. Ja, nu har vi hittat det här naturreservatets Joåns dalgång. Och vi är borta i den här ändan. Typ här någonstans. Vi tänkte att vi skulle ta en promenad runt så och så tillbaka till Stora torget. Och sen ligger ställplatsen här uppe någonstans. Ja, naturstigen fortsätter där, men vi nöjer oss och knallar upp mot Stora torget och centrum. Fotografen en plan här. Det är Stora torget då. Tyvärr ingen marknad eller annan aktivitet här idag, men det var trevligt. Östigt och fint. Där lite, står hon, Josefin. lite bodar och kyrkan här också. Vad händer här nu då? Ja, nu blir det schnitzel och stor Warsteiner. Jag har inte kommit till Tyskland än, men det är bra nära. Det kunde inte låta bli när vi fick höra att det skulle vara bra här. Nej, så är det. Nu väntar vi på att få beställa. Ja. Vi jobbar ju bra hunger på vår lilla promenad här, så det går nog ner. Skapligt. Ja. Ja.
Guten appetit! Ja. Ja, gott! Schnitzelkoma heter det så. Schnitzelkoma, ja, precis. Oj. Ja, den där var hög klass. Det var väldigt gott. Och sen hade de Warsteiner på fat också. Ja, det gör inte saker sämre. Det är väl, ja, det är liksom våran husets öl kan man säga. Det är väl ingen smaksensation så, men en kall Warsteiner sitter aldrig fel. Nej, och inte till mat. Nej. Det... Trevlig miljö med tysk musik också. Ja, det var en Biergarten. En varm sommardag så kommer vi tillbaka och tar en ute också. Ja. Vi såg faktiskt en del som beställde hamburgare och de såg inte helt tokiga ut de heller. Nej. Så ja. Ja, nu rullar vi hem. Ja, verkligen. Det där var det värt. Ja. Hej på er! Hallå. Ny dag. Ja, Igår så åkte vi från Jo till Falköping. det gjorde vi. Inte så långt. Nej. Vi hade kompisar som vi skulle besöka. Och, Lite husbilskompisar. ja, som vi träffade för några år sedan. Vi har träffats någon gång om året sedan dess. Ja. Jättetrevligt hade vi. Vi gjorde en liten utflykt till Falbygdens osteria, eller Falbygdens ost, eller vad det heter. Ja, där fanns det ost. Där fanns det ost och hur mycket delikatesser och grejer som helst. Liten Farligt. Det blev dyrt. Ja. lite julmarknad hade de på gång redan också. Ja. Kanske i tidigaste laget kan vi tycka, men... Så ja, i princip hela dagen hängde vi med dem. Ja. Och sen ville vi åka och övernatta någonstans. Och då berättade de om den här gratis ställplatsen i Mullsjö kommun som heter Sandhem. Sandhem, ja. Och när vi kom hit så upptäckte vi att vi har sett den i Agneta och Marcus Youtube-film. Ja. Från, som kom ganska nyligen också. Ja. Så jag kände igen oss faktiskt. Ja. Det här är en gratis ställplats. Kommunal. Ja. Med en elstolpe. Och 2 uttag. Ja, och det är också gratis. Ja. Först till kvarn. Det var upptaget när vi kom igår. Ja, det var 2 bilar här då. Men när de åkte i morse så passade vi på att köra fram. Järnvägen går här bakom. Men det var väl tyst mellan typ 10-11 tiden och 7 i morse i alla fall. Eller jag sov då. Förmodligen var det tyst. Jag hörde inga tåg då. Det är okej för husvagnar att stå här också. Ja. Och det står även att man gärna får skänka en slant om man vill det. Och man får max 2 nätter. Det finns ved här som man säkert kan använda på någon grillplats. Grillplats uppe i, vad heter det, slänten där. Soptunna. Badstrand och lekplats. Hur många bilar är det plats till ungefär? Kanske en 10? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 12, 13. 12-13 bilar. 12,5, en är prickad. Ja. Ja, så ser det ut. Sen finns det, ska vi gå upp och titta nu. Vi har redan sett i appen att det är stängt, men här uppe på kullen i det röda huset som ni kanske ser i mellan träden där, så finns det alla faciliteter. Fast det stängdes för vintern i början på oktober. Så det får vi ingen möjlighet att kolla upp tyvärr. Men vi hade fullt när vi kom hit, så att
Vi klarar oss. Vi bestämde oss för att stå kvar en andra natt också för att vi hade lite jobb vi behövde göra idag. Perfekt att stanna och jobba på det här stället. Helt perfekt. Ja, det är det. Lugnt och skönt. Och här är grillplatsen och en till soptunna. Jag bara hämta andan lite här. Här uppe är servicehuset då. Men det är handikappanpassat om man väl tar sig upp för backen. Ja, som sagt, lantrintömningen och sen gissar jag att det är försörjning av bajsburken och för att ta färskvatten där. Men som sagt, just nu är det stängt. Så vill man fylla vatten i bilen så måste man köra runt hela den här ställplatsen och komma på baksidan. Jag tror faktiskt vägen heter Campingvägen eller Campinggatan som gick in hit. Så man får köra ut den och så får man köra in nästa väg när man kör på vägen tillbaka då, om man säger så. Och så får man backa upp här eller köra upp här för att komma tillräckligt nära då. Och där nere sen i husbilen, det finns stig upp hit över gräsmatta och fin stig, men lite uppför är det. Ett par 100 meter. Vi knallar tillbaka den vägen man förmodligen tar med husbilen för att köra hit då. På den här vägen kommer man in till ställplatsen och kör längst bort här. Där tar det slut i ett staket, så där tar man höger. Nu ska man åka upp och tömma och fylla, så tar man den här vägen, campingvägen, vid de här skyltarna. Så då ligger tömnings- och fyllnings längst upp till vänster där. Ja, här står husbilen alldeles ensam och väntar på oss. Ja, då är vi tillbaka igen från våra lilla runda här runt ställplatsen i Sandhem. Ska vi gå in och ta en fika? Ja. Och en kopp kaffe och lite varmt te och så. Ja, ska vi göra. Det är lite så här ruggigt där, men ingen fara på temperaturen. Ja. Men ja. Vi stannar som sagt till imorgon. Ja. Och sen, vi vet inte vart vi ska åka någonstans. Nej, det får vi se då. Men där får vi bli lite avslut på den här filmen. Ja, och sen fortsätter vi i riktning Skåne i nästa film. Ja. Alltså nu är vi på rull. Verkligen, nu är vi ute och åker. Ja. Vi har haft en jättebra start tycker jag. Ja, och nu har vi en jobbadag. Ja. Hoppas ni tycker det har varit kul att komma iväg med oss. Ja. Så, häng med på det här nu och kom ihåg att det finns saker som är gratis. Precis. Ja. Vi säger inget mer. Nej, den här ställplatsen är gratis. Den också. Den också, ja. Ja. Så syns vi i nästa film. Det gör vi. Ha det bra. Hej då. Hej då.